Hej, jag heter Lina Arvidsson och jag har skrivit den här boken som heter Det borde finnas regler. Och nu har den blivit film. Fatta vad sjukt. Jätteroligt såklart. Det borde finnas regler handlar om att vara 14 år och att bo i en håla och bara längta därifrån och till det riktiga livet ska börja. Och den handlar också om att äta oliver och om döden och om Per Helén som är skitäcklig och kär i ens bästa kompis. Och så handlar den om att spionera och att vara kär i sin idol och att träffa någon riktig som man kanske blir kär i men man vet inte om han är kär tillbaka och det är också jobbigt. Och så handlar den om att ha en pappa som dricker för mycket och att bo jättelångt ifrån närmsta flygplats. Linda Maria Birbeck som har gjort film om min bok, vi är konstnärligt besläktade kan man säga. Det vill säga vi tänker ganska lika. Så det är en skitsnygg film, precis som den här boken är skitsnygg. Och så.